Ja, Felix, ett tufft race för dig idag här på Laguna Seca i Firestone Grand Prix av Monterrey. Berätta. Ja, ingen höjda då. Snurrade i kurva 3 första varvet. Det kändes ärligt som jag körde på is första varven på det sättet. Så jag vet inte, det var samma däck som vi kvalade på. Jag vet inte om det hade något med det att göra. Men det var liksom inget grepp i vänster bak. Men det var väl ingen excuse egentligen. Jag gjorde inget, alltså jag körde inget bra race. Så gick väl lite hand i hand med att jag hade 0,0 confidence med bilen. Det kändes liksom inte som att det var ingenting som lirade lite. Det var rätt okej okay, sådär på första 2-3 varven på varje stint. Och sen dalade det väldigt snabbt och de andra var mycket snabbare i slutet av stinterna. Det var väl så racet gick genomgående hela tiden. Så nej, inte så mycket att ta med sig egentligen. Det är väl bara att försöka liksom fixa detta race för nästa år. För det känns ändå som att vi har varit mycket bättre på många banor nu i slutet av säsongen. Men denna var ingen highlight. Hur kan man förklara att ni för bara en vecka sedan sätter helgens snabbaste varv och kommer till Firestone Fast 6 i Portland och att idag ser helt annorlunda ut? Jag tror ändå vi hade kunnat vara med topp 6-7 någonting i kvalet om vi inte liksom fick slut på bensin och grejer. Så att det börjar ju alltid där i kvalet, men jag tror en pacen i sig var ju inte bra. Jag tror vi jobbar däcken alldeles för hårt helt enkelt och den är inte bra över en stint, och det är väl någonting som har varit ganska genomgående för oss. Det känns nästan aldrig som att vi är bättre över stinten än de andra toppteamen, så att det är väl det som är den stora läxan liksom. Hur kan vi få bilen bättre över en stint? Men samtidigt så ja, det kändes lite tillbaka i ruta 1 ärligt talat den här helgen jämfört med början av säsongen, så att hoppningsvis kan vi liksom pussla ihop de här racen som har varit så off för nästa år. För det vill ändå ta med mig det momentumet som har varit senaste racen. Får ju ändå en sista chans. Ett helt annat lopp till karaktären. Gatloppet i Long Beach om bara en vecka. Chans till revansch? Absolut. Det är en helt annan typ av bana. Stadsbanorna har väl gynnat oss rätt bra. Framförallt Detroit och Nashville, i och med att det inte är så mycket dägg, så känns det som att vi är rätt starka där, framförallt i race. Så att där blir det en bra chans att liksom sluta på topp. Så få till kvalet där och liksom köra ett bra race hade varit riktigt skönt.